hjärtligt välkomna ska ni vara till den här lilla genomgången av bomben och liten take inför kvällens SHL-matcher bland annat. Men vi har även en norsk match på den här bomben-kupongen. Jag sitter där med Per Andersson. Tjena, tjena. God dag. Jaha, Per, du njuter förstår jag. 3-0 till Frölunda här. Ja, ikväll så tar festen slut för Växjö. Ja, du tror det. Det är dags nu. Ja, nej, riktigt så kaxigt jag inte var. De var ju bra faktiskt. De har bra överlag veckor, men jag har haft en inte riktigt marginalerna på sin sida när det gäller overtime-spelet. Men hemma är de ju bra, så att de ska nog kunna utmana idag. Mm. Jag tycker dock, man får väl ge Frölunda där, det är kanske framförallt som du säger lite mer när man har haft Skandinavien på hemmaplanen. Man har gjort jäkligt dominanta insatser. Man har ju otroligt fin spets, inte minst Lars där, och i powerplay är man ju giftiga, så att det blir nog en match som är högintressant och trevlig att titta på i alla fall. Ja, alltså jag tror om man vill att det skulle kunna rinna iväg åt båda håll här idag. Skulle kunna bli, det har ju varit tajta jämna matcher, men det skulle kunna bli dels att Frölunda kanske, men de kanske chansar att gå all in här idag. De ser detta som en liten free roll idag när de leder med 3-0 matcher och sen kommer vända hem. Så att det kanske blir full fräs framåt idag från Frölunda oavsett. Växjö måste ju vara lite mer ångest ändå. Men det är klart, de kommer ju gå all in dem också. Har ju några fina skattspelare där som och egentligen har hållit dem levande. Gynge gjorde ju hattrick senast i Skandinavien. Så man får ju inte liksom ge Växjö lite för mycket yta heller, för då är de giftiga och tar ju tillvara på chanserna där. De har ju spets framåt Växjö, men samtidigt det kändes ju lite senast som de gjorde mål på precis allt. Jag var riktigt tiltad på Frölunda. Vi hade ju de spikade på powerplay, droppade fint på oddset och så de låg väl under med 1-0 om jag minns rätt där tidigt mot Växjö, och sen så vände de ju till 2-1 och då kändes det som att nu är det klart, den där spiken kommer bara sitta, och sen så 2-3 stod det några minuter senare. Sen hade de ju lite stolpskott i tredje perioden och grejer där. Missade upp ett mål och lite sådär. Så att de borde väl kanske ha avgjort ordinarie tid redan senast. Men de biter ifrån bra Växjö. Ja, de gör ju det. 3-3, 3-3 och 4-4 har väl resultatet varit i ordinarie tid här. Första tre mötena. Så frågan är det bara att spika i trean och fyran på respektive sida så är man klar här? Ja, reducera bort hemma borta. Ja, jag menar det. Bara spika kryss. Spikkryss. Du kan ta med tvåan då. Ta 2-3-4, 2-3-4 och så spik. Ja, nästan. Nej, men jag kan tycka lite. Jag satt och kollade lite oddsättningen och sådär. Kan ju ändå smyggilla Frölunda här sidan här till 2,80 får man på Svenska Spel. Jag kan tycka det är lite för högt ändå i en sån här match. Det är, visst, man har gjort ett par dominerande insatser. Nu är det klart att Växjö hemma, det är, här måste man ju liksom ta tillvara på läget och hitta en treta. För annars är det ju kört såklart. Men ja, man, de är ju ändå regerande svenska mästare, så det är klart att de kommer ge allt ikväll, så är det. Mm. Frågan är hur man ska sträcka här på bomben, för att det är ju lite knepigt ändå, alltså som du säger, Växjö hemma här, ska man hitta en seger så lär den ju komma nu. Ja, alltså jag tror man får kalkylera med alla variabler här. Det kan bli alltså, det är som du säger, just på oddset så känns ju 2,80 på Frölunda väldigt lockande. Just för att skulle de få, alltså de har ju, spelmässigt sett har ju Frölunda varit det bättre laget, så skulle de få övertaget i den här matchen med, så är ju risken stor att luften går ur Växjö. Alltså de får ju bara sluta och ge tillbaka liksom ledningarna när man får behålla ledningarna. Ja. Men det var lite som du sa, vi pratade om Frölundas matcher här innan, att de tar ofta ledningen och sen blir det som att de lite ska bevaka den där ledningen och släpper in motståndarna med matchen igen, och då tappar de och sen så får de ånga igång igen. Och så har det sett ut lite, och det är det jag menar, att just nu när de leder med 3-0 och den borta, så är det ingen som räknar med att de ska, alltså ska liksom vinna den här matchserien med 4-0, så att det känns lite som att de kommer chansa idag, Frölunda, och gå för det. Som du säger, det är lite free roll nästan där, och det kanske inte ska kalla det där. Det är klart att det är viktigt att kunna avgöra tidigt och få längre vila och så vidare. Men som du säger, det känns som att man vet att man har Skandinavien med nästa match i sådana fall, och man är så starka där. Alltså.
Ja, så alltså, jag har svårt att se. Det är klart att leder man med en eller två puckar inför tredje perioden, då kommer man ju spela bevakningshockey. Så är det ju. Men fram tills dess så tror jag att det liksom det kommer nog vara full fräs framåt åt båda håll här, tror jag. Ja, och Växjö är ju inget annat än att gå in i den här matchen heller egentligen. Så att... Nej, så börja sträcka på tvåan känns ju vist på båda två. Sen får man väl se vad man har råd med. Mm. Ja, känslan är ju inte målsnålt ändå, tycker jag. Det skulle ju vara någon sån där luften ur effekt då, men samtidigt man har hemmaarenan, man har fansen att spela för, ja, så att man, ja, kommer kriga in i sista. Så 2-3, 4-5 kanske på bägge sidorna här. Ja, något sånt. Ja, den... för att det är klart att det finns ett scenario där Växjö kanske och Frölunda bara mäktar med att göra ett mål, men det känns ändå... Nej, känns inte troligt ändå i en sån här match när det står 3-0 i matchserien. Nej, jag håller med, och matcherna innan här har ju visat på att man skapar mycket framåt. Frölunda har varit jäkligt fina på att skapa, ja, framåt. Sen var ju Växjö när man hade hemmaplansmatchen där tidigare, att det var man ganska bra också. Så att, känslan är att det kan bli lite mål här, och oddsättningen är väl ungefär 2,0 på över 5,5 mål. Så ja. Nej, jag tror att vi kan måla på ganska högt upp här. Vi tar oss vidare till nästa match här, och Färjestad mot Skellefteå. Här har det väl varit betydligt jämnare. Det står 2-1 till Färjestad just nu, som har hemmaplansfördelen i den här matchen då. Hur går dina tankar initialt? Ja, för mig är det, jag ska inte säga att man var chockad, men man trodde väl kanske att Skellefteå skulle leda den här matchen efter tre matcher. Jag var ju inne på det, vi pratade lite om det här på stream, och vår hockeykollega där, Oskar Hansson, han skrev ett fint inlägg också om det här att Färjestad har trampat igång sista. Då bytte ju tränare 10 omgångar kvar av grundserien, och det har fått, ja, effekt. Man har stabiliserat upp defensiven lite mer, man skapar mer framåt. Det har sett bättre ut, och Skellefteå lite tveksam form inför slutspelen, men vände ju här, eller fick ju med sin seger här senast uppe i Skellefteå, och då är frågan om man kan bygga vidare på det kanske. Ja, alltså man ska ha med sig också att Färjestad var ju favorittippade inför den här säsongen, och det finns ju kvalitet i det laget, och de är ju ett rutinerat slutspelslag, så att självklart så kommer de inte vika ner sig, speciellt inte när de har, det är en otroligt viktig match för Färjestad detta. Ja, det är lite tappad matchboll nästan. Om man 2-2 här, sen har Skellefteå att vända hem och spela på hemmaplan, då är det, kan det bli jäkligt jobbigt här. Då blir det jobbigt, ja. Och därför så kan det nog vara lite ångestladdat idag när man fick stryk sist, tror jag. Så att jag tror inte att... jag tror inte på samma målkavalkad här som i föregående match. Tror nog att man... lite samma med Skellefteå. Man kan nog börja på tvåan. Jag tror ju lite på Skellefteå, jag ska säga. Alltså jag har känslan av att de kommer kunna bygga vidare på segern senast. Och har ju i grund och botten ett jäkla fint lag. Det visar de ju grundserien, även om det var lite formsvacka på slutet. Bra målvakter, det är bra backuppsättning. Forwardgruppen, ja, är fin. Och är ju stabila defensivt. En bra match, då är de ju svåra att få hål på. Alltså riktigt, ja, svåra, ska jag säga. Däremot så... ja. Det känns som att Skellefteå borde ta chansen här idag. Så kanske hellre pilla med ettan på Färjestad än femman. Om man nu tror att Skellefteå vinner det här, så 2-3-4-5 på Skellefteå kanske. Femman kan ju vara kul till 5%. Även sexan om man har råd kanske. Men det känns ju kanske lite långsiktigt att de ska göra 6 mål på borta. Då ska vi ju se sånt där genomklapp vi såg i början av säsongen snarare på, ja, Färjestad. Jag vet inte om de har... De känns inte riktigt så defensivt kassa längre som de var. Men jag håller ändå med. Jag vill vikta lite åt Skellefteå-sidan här. För det känns som att ska de gå vinnande i den här matchen, då behöver man hitta 2-2 i den här serien nu. Ja. Kan ju också tänka på scenario att matchen kan sluta 2-2, 3-3, 4-4. Så att, det kan man ju säga överlag om de här slutspelsmatcherna i SHL. Alltså det har varit tajta matcher, ja, alla matcher. Det är ingen som bara har sprungit iväg. Och visst, Frölunda har 3-0, men det är ju oavgjort i tre raka matcher. Ja, exakt. De här matcherna har ju inte ens att leva sitt egna liv. Och, det blir mycket psykologiskt
på ett sätt i de matcherna som jag tycker är så fascinerande. Det är svårt att värdera det, men det är klart du har ju ett jäkla övertag. Så Frölunda, man har vunnit 3 raka på övertid. Ja. Det är ju psykologiskt jobbigt då. Liksom, för det är klart att det är. Växjö. Samma sak här, nu vann man senast här, Skellefteå gjorde en bra insats. Kan man bygga vidare på det och så hittar du momentum igen och då blir det tufft för motståndarna. Så att det finns ju mycket sådana aspekter i en matchserie som denna också. Alltså man kan ju vända på det och säga så här att Skellefteå har borta match och att de vet någonstans i bakhuvudet att förlorar vi denna så leder Färjestad med 3-1 matcher och då blir det tufft. Men jag vet inte, det känns som att de tar chansen idag Skellefteå när de fick en så dålig start och så fick med sig segern senast. Så, som du säger, då, de känns lite vassare ändå. Jag håller med. Det är någon procent fördel Skellefteå här. Oddset håller på att droppa lite här också. Ska jag säga så att jag har faktiskt ett spel jag vill skicka med här och det är på Skellefteås sida. Man kan alltså spela dem just nu till 2.05 Moneyline på Bet365. Och jag tycker det känns riktigt bra på förhand. Jag håller faktiskt Skellefteå som små favoriter i den här matchen ändå. Och sen är ju det ett utstick med. Ja, det ska sägas. Marknaden för övrigt står ju lägre. Alltså, så att 1,90. Så du får ju några punkter högre och det kommer ju säkert droppa under kvällen. Så att då får man in och ta det direkt i sådana håll. Ja, jag tycker det är riktigt bra. Så vi skickar med det här spelet och så går vi vidare till sista matchen. Och då ska vi till Norge. Ja. Sparta Sarpsborg mot Stavanger. Ja, 1-2. Ja, i grundserien där. Den här sargade vi lite om senast på powerplay-kupongen där och då trodde vi ju att det skulle bli en jämn tillställning och det blev det ju med. Det har varit väldigt jämna tillställningar de här två lagen emellan ska ju sägas. För det här är ju alltså semifinal och vinnaren här kommer ju spela final då. Ja. Stavanger har ju 3-2 i den här matchen och har ju lyckats vända den matchen för att de vann första matchen, sen torskade man 2 raka. Ja. Sen så har man vunnit de 2 senaste. Men det har alltså varit uddamålsförluster samtliga gånger, ska sägas. Ja. Ja, och det har varit jämna matcher. Och nu vet jag inte. De stängde ju på 1.40 hemma Stavanger senast. Och står ju 2 gånger idag på borta is. Men jag tycker ändå att det känns vettigt att vikta kupongen åt höger lite. Just för att... De ska ju vara lite bättre och nu är det, alltså det är det lite som vi pratar om en luften ur. Har man haft en ledning och så liksom, jag tror ju att Stavanger kommer gå för att avgöra, för inte vill man spela en sjunde avgörande match även om den är på hemmais när det har varit så tajta, utan det ska ju tilläggas också, det är ju alltså 1-2 som du säger i grundserien, men det skiljer 20 poäng. Ja. Och det är lite kvalitetsskillnad. Jag har sett och granskat trupperna här lite faktiskt. Och man har en hel del importer från dels Kanada och USA i Stavanger som har gjort det riktigt bra att producera kring liksom poängen per match. Och det är flera styckna. Medans Sparta, då, de har lite kanske, de har ganska mycket spets i bland Christian Jakobsson som 67 poäng på 45 matcher, men det avtar lite mer, lite snabbare, så man har inte riktigt samma bredd kan man säga som Stavanger, och det där med bredd det brukar vi tala ganska mycket om i streamsen och så, att det är så viktigt, och speciellt i slutspelshockey att du har flera kedjor på isen som hela tiden kan göra mål, att du inte blir beroende av kanske en första kedja, och det, känslan här är att det är lite mer bredd och fortfarande ganska bra spets i bortalag. Jag tror att de kommer väga lite för tungt här bara. Ja. Och sen ska man väl säga det att även om det var jämnt senast så vann ju Stavanger skotten stort och dominerade ju själva matchbilden. Så att, vi får se. Sen kan man ju hålla lite utkik för om nu tror jag att han står, deras målvakt, den här kanadensan. Jake Patterson, ja. Kanadensan, ja. Jag tror han, att han har ju burit dem i den här matchen, ska sägas. Nej, han får väl vara mer eller mindre handikappad om han inte ska stå i den här matchen. Ja, det känslan är väl lite så att han kommer att försöka få han på isen så gott. Så länge han kan stå på ett par griller så kommer han att stå. Ja, nej, men i och med att det har varit jämna matcher och vi tror lite mer på Stavanger så jag tror ändå att man kan börja på 1 på Sparta. Ja. Och. Frågan är hur högt upp man ska måla på där. Och det man kan säga ändå, det finns ju lite spetsspel. Nu har det varit tajta matcher och sådär, men man får ju ändå 3:an där till 22% i mys. Så jag tycker även 4-10% är någonting man ska ta. Det ska man inte utesluta ändå på hemmaplanen sådana matcher, tycker jag. Även om vi vill vikta med Stavanger så kanske efter 4 här.
Absolut. Speciellt om man inte reducerar någonting i den här matchen, så tycker jag absolut man kan plocka med fyran. För att visst kan de plocka en 4-2, 4-3 seger här. Det, ja, de har ju en massa gamla läxingar i truppen. Jag satt och gick igenom här. Det, lite det är ju det som talar emot då, kanske. Men, ja, det var några gamla läxingar, det var det. Ja. Stavanger, då? Frågan är, vart vill du börja där? Nej, men man får väl börja på tvåan. 1-15% känns ju väldigt osexig, tycker jag. Jag håller med. Jag håller med. Det har varit en hel del tajta matcher, men de har spets och bredd, så det bör kunna rinna på om det går deras väg här. Ja, vill man vara tuff här så kan man nog börja på trean på Stavanger, men ja, hängslen och livrem, så 2-6 kanske. Ja, absolut, det ska man komma långt på. Alltså, jag kollar lite oddsen här också, det är drygt 1,60 och kring 1,70 på över 2,5 mål på Stavanger också. Jag tycker man får ganska bra betalt på att börja på trean om man vill det också. Så att, som du säger, trean till sexan kanske vill man ha lite hängsla och livre med tanke på att det var tajta matcher, så tvåan där. Det som kan vara kul med att ta med tvåan, det är om man tror att Sparta har vinstchans i matchen, så ska man ju pilla med tvåan på Stavanger, för annars så får man ju väldigt få kombinationer där de kan vinna. Ja. Så då kan ju tvåan på Stavanger vara kanske till och med ettan om man vill vara väldigt vågad då. Om man tror att, som sagt, att Sparta kan vinna med 2-1, 3-1 så. Men sexan, 6-4% känns ändå, just för att de kan avgöra matchserien här och alltså. Det finns ju lite sådana här scenarier där man tar målvakt tidigt. Och det kan det blir liksom lite... Ja, det kan bli två mål i öppen kass i en sån här när det är sista avgörande. Liksom. Sen är det klart, man vill ju hitta några sådana här streck som rensar ordentligt på kupongen också. Det här känns ändå som en ganska bra kandidat om man tittar, om man jämför med matcherna lite längre upp här. Så att, nej, det är väl våra initiala tankar i alla fall, men det är inte säkert att det ser ut exakt så här när vi ska lämna in kupongen, för att vi kommer ju streama ikväll med start 18.00 och bygga den här live. Men vi ville skicka med våra initiala tankar i alla fall för att, så att ni ska få se lite hur vi tänker helt enkelt. Ja. Så får vi väl se. Vi får hålla koll efter den här Jake Patterson i Sparta-målet då. Står han inte så kanske man vill måla på ännu mer på Stavanger. Jag vet inte. Ja. Och det finns andelar till detta, va? Det finns andelar. Man går in på 1x2.se/andelsspel. Kostar en 100-lapp så är man med på systemet. Kort och gott. Ja, fint. Mm. Vi säger alla så, och så syns vi ikväll på twitch.tv/1x2.se.